Yes, I am. I am a priest of whom? Yes. Det är två låtar kvar. Och den här låten, det var till en demo som jag gjorde med Spline på Eurovision. Och att göra musik och mixa och sånt i när det är jättehög volym och när man är råpackad, det blir inte rätt.
Vi ska tänka lite mer i det här. Jag behöver en snus. Snart ifrån.